Kör vi. Stanna nere. Ja, bakåt, backa. Sätta upp, ta bort. Sätta upp, Bra, Patrik. Jobbar vid halvgard. Börja passera. Akta så att du inte i garden. Försök stänga garden. Akta. Passera på den sidan. Ja, använd ditt ben, Patrik. Ta det lugnt. Andas, Patrik. Andas. Ta det lugnt, Patrik. Andas. Sträcker vi på oss. Upp, Patrik. Upp. Base. Andas, Patrik. Andas. Base. 3 minuter kvar. Det är lugnt. Bara ta det lugnt. Base. Stabilt, Patrik. Stabilt. När du får möjlighet att ställa dig upp så ställer du dig upp. Ja. Kör. Ställ dig upp, Patrik. Upp. Titta upp, Patrik. Titta upp. Stilla. Ställ dig upp, Patrik. Upp, explodera uppåt. Tryck ner, press på han. Du måste bort därifrån, Patrik. Jobba. 2 minuter kvar. Han vill gå på triangeln. Bort upp, backa bakåt. Där ja, upp. 2 minuter kvar, Patrik. Jobbar vi. Ingen fara, Patrik. Passera. Tryck vikten och passera. Jag bara rätt så att inte hamnar kvar. Han börjar bli trött, Patrik. Jobba, Patrik. Stäng garden. Stäng. Patrik måste jobba. Jobba, Patrik. Tryck hans höft. Tryck det. Där, och så stäng garden. Nej, det är ingenting. Bara ligg still. Ligg lugnt. Ta det lugnt, Patrik. Lugnt. 30 sekunder, Patrik. 30 sekunder. Där är jag så ut. Nu så. Ta det lugnt, Patrik. Nu är det bara safe. Nu tar vi det bara safe. Håll dig lugn. Lugn och fin. Lugnt. In med armbågarna.